Allettan södra är avslutad. Borlänge Hockey besegrar Kallinge-Ronneby här på hemmaplan med 3-2 efter förlängning. Och matchvinnande målen, Nisse. Stort grattis till 3 poäng och ett snyggt mål på slutet där. Ja, tack ska du ha. Det var väl lite fred att den gick in, men lite tur ska man ha också. Ja, jag hörde lite grann i omklädningsrummet där ni sa att efter halva serien här så... Eller vi pratar om den andra halvan, för den har ju varit positiv. Och ni vinner igen här. Skön känsla inför playoffen som stundar. Ja, absolut. Vi är ju ingen kanonmatch, men vi har ett par gubbar som går ut och tar tag i det i andra perioden, tycker jag. Och får med resten av laget och vi kan kvittera 2 gånger och ja, vinna i förlängningen. Alltså. Det är en bra känsla inför torsdags playoff-matchen där. Ja, och poängen fortsätter även för din del. Det blir avgörande målet idag. Vad säger du? Ja, nej, men jag rullar på bra. Jag har haft lite flyt också, men ja. Så har bra spelare med mig också, då rullar jag in poängen. Ja, playoff nu då som stundar. Playoff 1 går vi in i start torsdag med hemmamatch här. Vilka vi får möta avgörs ju på måndag, men vad tror du, hur är känslan i gruppen? Först hemma torsdag, sen ja, en eller två borta, sen till helgen där. Ja, men det känns positivt. Vi har gjort det bra nu på bortaplan också. Hemma vet vi att vi är starka. Så ja, nu har vi fått igång bortaspel också, då kan vi bli riktigt vassa. Ja, det blir ju lite, det har ju varit favorittippat under allettan. Nu kanske man kommer upp som lite underdogs i med 8:e platsen. Vad säger du om den känslan? Ja, jo, visst. Alltså vi har väl inte sett oss själva som favoriter liksom i allettan, utan den är väl mest utifrån sett som. Vi har ju satt mål och tagit oss till playoff och det har vi gjort. Och, ja. Får se härifrån. Vi är playoff 3, det är en lång väg, men vi känns bra nu i alla fall. Torsdag 19.00 i Borlänge ishall alltså. Då hoppas vi också att folket slutar upp. Det har ju varit lite klent på listorna. Ja, absolut. Vi behöver allt stöd vi kan få. Så hoppas att det blir mycket publik och bra fart. Ja, för det är nu det börjar heta till. Ja, absolut. Det är det. Då får vi önska lycka till på torsdag. Tack så mycket. Ja, Viktor Mortensson, det blir seger här i epilogen mot Kallinge-Ronneby. 3-2 efter förlängning. Härligt att få avsluta allettan med 2 raka seger blir det till och med. Ja, jävligt viktigt. Riktigt skönt avslut. Att vi kan lyckas slå ett sånt här bra lag. Och det tvivlar jag inte på att vi gör i det med det här laget om vi är på tå. Så att är vi på tå, då kan vi slå såna här bra lag också. Ja, bra match från din sida idag också. Du står till förarbetet 1 mål här och ja, hur kändes det själv? Nej, men det kändes bra idag. Jag tycker vi startade lite på hälarna. Lite försiktiga och funderade på vad som ska hända, men desto längre matchen lider så desto mer tar vi tag i bitarna och efter halva matchen ungefär så tycker jag att vi har bra koll på grejerna och vågar skjuta och sådana där saker. Så att, ja, då blir det mål också. Bra känsla också nu med 2 raka segrar inför playoff som stundar här i veckan. Här är ledig idag och imorgon och sen så väntar ju torsdag blir det ju första matchen här på hemmaplan. Ja, hur är känslan i gruppen nu när det börjar heta till här? Nej, men det är någonting alla hockeyspelare vill, sådana matcher alla vill spela. Det är nu när det börjar dra ihop sig. Så att nu är ju känslan väldigt... Väldigt bra. Jag tycker alla är professionella där inne. Alla förbereder sig. Man ser hur alla ligger kvar och tar hand om sina kroppar och sådana där saker. Så jag tycker att det känns som en förväntansfull och spänd. Alla liksom har en bra känsla inför komma skall här. Ni kommer ju få ha inte valet på er sida utan kommer få att bli valda. Vad tror du om den här valet? Kommer du sitta... bänkar framför datorn vid en lunchtid på måndag. Kolla hur det går. Nej, jag har inte varit så intresserad hittills faktiskt. Jag tror inte jag kommer göra en hallen. Visst kommer jag väl höra efter vilka det blev och sådär, men sen är det ju Dennis och Jeff. Eller ja, det är väl hela gruppen som lägger upp det taktiska och när vi väl har gjort det, då gäller det att alla drar åt samma håll. Så tror jag det kvittar vilket lag vi får möta.
när vi är på tå då är vi riktigt bra. Och, så det gäller ju bara att vi är på tå när det händer sen. Så tror jag då kan det mycket väl gå vägen. Ja, för den här avslutningen ni haft andra halvan serien, det är väl den känslan ni tar med er in när playoff startar nästa vecka? Ja, precis. Vi startar inte alls något bra och ja, det är som du säger. Vi tar med oss det här sista vi har gjort och jag tycker att vi har stegrat hela tiden och vi fortsätter på det mönstret så att säga. Då får vi gratulera till en fixad playoffplats och så ser vi fram emot första playoffen här på torsdag på Länge. Tack så mycket. Skitbra. Nu kör vi.